Tjena, Otto här. Tillbaka igen och tänkte prata om mina förväntningar inför Acconairs Q1. Häng med! Börja med att klicka in på hemsidan OT Analytics och anmäl dig till nyhetsbrevet om du inte redan har gjort det. Då får du fria nyhetsbrev med det senaste i mina portföljbolag. Där då Acconair har en dedikerad sida. Och jag lägger ju upp en massa grafik här som vi kommer också återkomma till i dagens klipp. Med kassautvecklingen och omsättningstillväxt och hur den ser ut även för 12 månader rullande. Jag gör även en analys kring bolagsvärdet över tid. Ja, allt det här finns helt fritt. Ja, viktigt att betona, jag ger inga som helst rekommendationer. Jag presenterar mina tankar i bolag jag själv tror på. Jag är både kritisk och granskande och kan vara bias i mina investeringar. Så gör din egen analys och lita bara på din egen analysförmåga. Lyssna inte på andra. Men här kommer hur jag tänker och kanske hjälper det någon som redan är intresserad och engagerad i bolaget. Ja, ni som har varit med förut vet att jag brukar titta på vissa områden som jag finner intressant. Och den här gången, likt förra gången, så ska vi titta på vägen mot toppen här med A1 och A2. Och hur vd och bolaget driver då planen mot kommersiell framgång. Sen har vi min förväntan som alltid inför rapport. Och sen givetvis går vi in på värderingen av bolaget och mina tankar kring det. Men låt oss, när vi går in på första området här med vägen mot toppen, låt oss göra en liten recap på portföljen och erbjudandet och varför jag tror på det här. Och för att förstå affären, läs på. Det här är en väldigt kort summering. Att bolaget har ju då genom det här roadmap-arbetet identifierat 5 områden där man tror att man kan driva stora volymer av den här radarn. Och då handlar det om cargo tracking, det vill säga containrar ute på haven. Så finns ett intresse nu för att se att de inte har varit öppnade, människosmuggling eller att man vet vad de är när det kommer fram. Det finns massa goda case på hur den affären kan drivas fram. Level sensing har ju haft genombrott 2025. Här kan man då mäta nivån i tankar och det finns ju många miljoner tankar som tillverkas varje år. Och det finns ett behov av att mäta det här med strömsnålhet, alltså 10 år någonting som man behöver ha i den här sensorn. Och det är där Acconairs teknik kommer in. Och man har tagit flera viktiga affärer under 2025. Ett genombrott under 2025. Definitivt inom level sensing. Och radarn är unik på det sättet. Den kan mäta väldigt nära vätskan. Det är få radars eller ingen annan som klarar det. Och den har den här låga strömförbrukningen. Så det blir lång batteritid. Och den är liten, billig och bra. Så det här har ju slagit mot flera kunder globalt i flera delar av världen. Så fantastisk framgång. Sen har vi automotive. Här har man ju haft design wins sedan tidigare. Nu börjar det hända saker på riktigt. Och det här handlar både om kicksensor och det handlar om interior sensing framåt med A2 här då. Och sen har vi presence detection som man också har vunnit affärer kring att upptäcka närvaro så att lyset inte slocknar på toaletten och sådär. Men nu med den nya generationen med A2, den kommer med sån funktionalitet att TAMen ökar, total addressable market, alltså potentialen ökar signifikant. Det kommer in nya applikationsområden som den ska täcka. Ja, nu låter det som en säljare här. Jag ska inte vara bias i det här, utan jag ska ju ha en nykter syn på det här bolaget. Men jag tycker att det är bra med ett bolag som har begränsat antal produkter, men som kan appliceras i väldigt många olika områden. Det ökar ju sannolikheten att man lyckas på en eller flera ställen. Och det jag säger här är ju att automotive, där har man fart. Level sensing var större 2025 i omsättningen än automotive, fast automotive förväntas bli det största. Och alla andra områden, och det jag glömde säga var industri och automation. Det handlar mycket om produktionslinjer där man använder sensorer. Och med framtidens material så kan inte dagens teknik fånga det. Och den här radarn fångar saker som man inte kan se med befintlig teknik. Så här jobbar man med de som utvecklar produktionslinjer ute i industrin.
Så att väldigt många spännande områden för en och samma teknologi. Ja, i samband med rapport så kom ju vd Ted här att presentera siffrorna och vi ska givetvis läsa vd-orden. Men redan innan vi gick in i 2026, så i december har vdn gjort några uttalanden kring 2026 och vad vi kan förvänta oss. Så låt oss påminna oss om vad han har sagt. Och det här är taget lite ur en kontext, så jag uppmanar att titta på hela klippet. Dels har vi den gamla affären som växer starkt. Jag gick igenom vissa av vertikalerna här. Och sen har vi några nya sensorer som kommer in i fordonsindustrin och kommer rampa upp i hög volym. Och de aggregeras ju ovanpå varandra. Så det är ju samtidigt som vi då ska komma ut med algoritmer och mjukvarulösningar för alla de här vertikalerna med vår nya sensor. Samtidigt som vi kommer att bli en större leverantör i volym, i hårdvaruvolym. Så 2026 så kommer det hända mycket grejer på Acconeer på många fronter. Ja, det där lät ju lovande. Och nu handlar det alltså om hur väl bolaget levererar på de här utsagorna. Och då kan man ju ägna sig åt att försöka analysera för att komma fram till den här förväntansbilden. Och ett sätt att analysera det på är att titta på bolagets kommunikation kring affärer. Och nu är det så att bolaget kommunicerar inte alla sina affärer. Och en del av affärerna är design wins inom automotive som har kommunicerats långt tidigare, som sen realiseras. Så vi kan inte dra fullständiga slutsatser utifrån de pressreleaser som kommer. Men pressreleaserna är en indikation, för när det kommer nya affärer med ett ordervärde över 1 miljon, då blir det normalt en pressrelease. Och då har jag börjat med att titta på under 2025. Hur har kommunikationen utvecklats över tid? Och då ser man ju bara, titta på så här övergripande mönstret, att mot slutet av året här i Q4 så kom det väldigt många pressreleaser med affärer, med affärsvärlden kommunicerade. Och väldigt många av de här affärerna hade ett startdatum för leverans under 2026. Och från Q1 och Q2 och så vidare. Det här har sedan fortsatt in i Q1. Så här är kommunikationen under Q1. Men också när de affärerna som är kommunicerade förväntas gå då till order. Och då kan det vara vissa som har startdatum i Q3. Andra har omedelbar orderläggning och andra har går in i Q2 till exempel. Och då behöver man lägga ett litet pussel för att förstå vad ger det här för förväntningar framåt. Och då har jag gjort ett försök att klustra pressmeddelanden i relation till när de realiseras. Och för att förstå då trubbigheten i det här, om vi tar Q4 där vi hade pressreleaser som summerade till 4,2 miljoner kronor under 2025. Och samtidigt som att omsättningen då i Q4 den var ju 17 miljoner. Så att vad är då skillnaden mellan PM, det som kommuniceras via pressreleaser, och den faktiska omsättningen? Det är ju det som också skapar osäkerhet i prognosen. Men vad med all säkerhet kan säga är ju när det rampar upp i antal pressmeddelanden så kommer ju också den totala ordervärdet att rampas upp. Och när jag omsätter pressreleasernas, logiken i pressreleasernas kommunikation till ordervärden och när de förväntas gå i produktion eller i order, då ser man att i Q1 så har vi summering kring närvaro- och bilindustrin på 2,1 miljoner. Vi har sen kommunikation som sträcker sig från slutet Q4 till slutet Q2 kring distributionsorder inom nivåmätning på 5,8 miljoner kronor. Tar vi hälften av det då, om vi säger 3 miljoner där och 2 miljoner, då är det 5 miljoner. Då är det 1 miljon mer än i Q4 och gjorde vi 17 miljoner i Q4. Kan man då säga att vi ska göra 18 miljoner i Q1? Nej, jättesvårt att sia om Q1 utifrån PM. Däremot så börjar det se väldigt bra ut i Q2. För om vi tar då det som har kommunicerats inom bilindustrin, tracking och nivåmätning, så har vi redan affärer konfirmerade på 5,4.
Vi har fortfarande med oss halva värdet från den här Q1, Q2, 5,8. Vi vet att bilindustrin rampar upp under Q2 mot Q3 med en affär på 13 miljoner, eller affärer på 13 miljoner. Och vi har närvarodetektering som sträcker sig från Q2 till Q3 på 3,6 miljoner. Det här summerar ju till att Q2 så närmar vi oss betydligt högre tal i ordervärde. Så det här hjälper oss att förstå om affären då taktar i rätt riktning utifrån vad vdn och bolaget kommunicerar om 2026. Så Q1 fortfarande med en osäkerhetsfaktor i vad vi kan förankra oss i termer av kommunikation. Och Q2 ser redan betydligt mer lovande ut utifrån vad som är kommunicerat i pressreleaser. Hoppas ni hängde med på den logiken. Ja, som jag sa blir det otroligt svårt att göra en prognos. Det jag har gjort historiskt i Acconer är att jag snarare har satt en lägsta nivå för att jag ska vilja vara investerad. Och jag kallar det liksom orosnivån, att affären och bolaget måste visa att de taktar utifrån vad de har för ambitioner kring sin tillväxt. Och hittills har bolaget varit i linje eller överträffat mina förväntningar med undantaget av Q2 förra året som var ett riktigt tufft kvartal men också såg ut att vara en engångshändelse. Men tittar man då på min förväntan inför Q1, jag vill se omkring 17 miljoner i omsättning. Vi har likvärdig kommunikation, PM-kommunikation som i Q4 och vi borde se mer automotive som har kommunicerats långt tidigare. Vi har ett jämförelsetal på 13,6 miljoner och då skulle de här 17 ge en tillväxt på 25%. Det jag också är observant på det är hur mycket kassa vi har kvar eftersom det här bolaget fortfarande inte är kassaflödespositivt. Man investerar fortfarande i framtida tillväxt och utveckling. Så vill jag se att man har ungefär 58 miljoner kronor kvar i kassan plus minus. Och det är inte en prognos, det är alltså min riskmodell som styr hur hårt investerad jag ska vara. Och det här blir då min förväntan inför Q1, men svårt att säga om vad det faktiskt blir. Jag vill ha goda signaler. Det som är väldigt positivt som ändå gör mig trygg, det är att min förväntan inför Q2, om man utgår då från det jag beskrev här tidigare kring pressreleaser och när vi förväntas ha ordrar som skeppas. Då är redan min förväntan, vi är ju bara i april när jag spelar in det här, så mycket kvar att leverera på Q2 med förutsättningar att göra ännu mer affärer. Men redan nu så skulle jag väl säga att min förväntan i Q2 är att vi har en omsättning på närmare 25 miljoner kronor. Och jämförelsetalet Q2 förra året på 10,5, det var det här kvartalet som var första stora besvikelsen egentligen sen jag började bevaka bolaget. Så nu kan ju det här jämförelsetalet också hjälpa oss kommunikativt. För när marknaden ser att det är hög tillväxt över 100% så kommer det kanske ge en positiv effekt. Så jag tänker så här att om marknaden tycker att 25% tillväxt är att vi landar på de här 17 miljoner någonstans. Kan bli mer, kan bli mindre. Men procentuellt så kommer vi inte ha en kioskvältarrapport i Q1, det tror jag inte. Däremot så är jag mer confident i att Q2 kommer ge en hög procentuell tillväxt utifrån ett lågt jämförelsetal förra året i kombination med de här pressreleaserna vi har sett där mycket ska alltså skeppas under Q2. Så om marknaden inte skulle gilla Q1-rapporten eller förhålla sig avvaktande fortsatt så tänker väl jag utan rekommendation utan hur jag tänker högt. Mina tankar att det kan bli fortsatt köpläge då inför Q2. Där är vi på förväntan. Jag har modesta förväntningar på Q1. Jag har desto högre förväntningar på Q2. Eller vad säger du, Ted? Så 2026 så kommer det hända mycket grejer på Acconer på många fronter. Ja, det där var ju taget ur sin kontext. Läs på. Nu är det så här att jag är också tacksam för att du lyssnar. Och det här lägger jag mycket tid och energi på. Och det är kostnadsfritt. De här klippen kring Acconer. Så bidra gärna med en liten swish. Om du tyckte att det var värdefullt. Men vi har ett avsnitt kvar. Vi ska gå in och titta på hur jag ser på bolagsvärdet.
Ja, mina bubbeldiagram, de är kärnan i hur jag jobbar med riskjusterad avkastning. Och vad innebär de då? Jo, jag ritar in rörelseresultatet här över tid i relation till börsvärde och tittar på vad jag tycker då är en rimlig värdering utifrån finansiellt läge. Och så bör man ju koppla ihop det med det kommersiella läget för att göra en analys kring när det kan vara läge att investera. Och i fallet Acconer som hamnade på min radar 2022 någonstans, då låg de i min modell vad jag kallar för hypezonen, och här ska man vara otroligt försiktig. För det kan falla snabbt i värdering om bolaget inte flyttar sitt rörelseresultat åt höger i grafen. Alltså när man går mot positivt kassaflöde och ett positivt rörelseresultat, då flyttar sig den här bollen åt höger, och normalt när man går åt höger så kommer man också att lyfta. Men när man går åt vänster i den här grafen eller ligger långt till vänster, då är det risk att man faller. Och det här bolaget hade jag under bevakning. Vi såg mycket riktigt bolaget falla. 2022 var ju speciellt år där mycket föll. Men även 2023 in i 2024 så fick vi ett fall och nyemissioner och så vidare som straffade aktieägarna hårt. Då såg jag att bolaget kom in i min högriskzon, men i relation till att bolaget också då hade kommersiellt momentum och började flytta den här bollen åt höger. Alltså rörelseresultatet gick från omkring minus 50 miljoner på årsbasis till att 2024 då ligga runt minus 30. Och sen har vi ju sett ytterligare förbättring utifrån den kommersiella agendan och ökad försäljning. Och så kom då en uppvärdering under 2025 där vi slutade året på strax under miljarden i värdering. Och nu förväntar vi oss att bolaget ska ta sig ytterligare högre i den här modellen ut och snart bringa positivt rörelseresultat. Och då kan den också dra iväg. Och sen får man titta då på vad är en rimlig värdering. Och vem är jag att sätta det? Det här är alltså min modell. Det är ingen allmängiltig modell, utan det är hur jag räknar på vad som är riskfyllt ute i hypezonen, vad jag anser vara hög risk och hur snabbt bolaget då flyttar sig i den kommersiella agendan så att det finansiellt ser bättre och bättre ut. Och då har jag tittat på lite peer-jämförelser, bolag i liknande läge. Jag har byggt min databas kring det. Och så har jag utifrån vad vi står satt då en rimlig gräns för vad jag anser, när jag anser den vara köpvärd. Och den här ligger för stunden då på 10,50-800 miljoner kronor cirkus. Och jag sätter även en framtidskurs då när jag kanske tycker att bolagets värdering drar iväg och blir lite för hög i relation till vad bolaget står nu. Så att den här strategin, den använder jag i alla mina innehav. Och så här långt har vi ju sett en fantastiskt fin uppvärdering. Vi är ju över 130% upp i aktien på ett års tid här. Men det här betyder också att asymmetrin är borta. Asymmetrin är ju när det finns mycket uppsida och liten risk. Och det hade vi här 2024. I samband med kapitaliseringen i början på förra året såg det otroligt lockande ut att investera. Men nu tycker jag väl att bolaget är mer rätt värderat för stunden med fortsatt potentiell uppsida. Så att rapporten blir ju en potentiell trigger för att ändra mina indikationer. Och det är så helt enkelt så jag jobbar. Och därmed så känner jag mig trygg i mina investeringar. Så här har jag då köpt billigt. Jag har inte förändrat mitt innehav. Bolaget har ju varit nere under min köpvärdsgräns. Men inte över min framtidskurs ännu. Vilket gör att jag har känt mig nöjd, ligger kvar i innehavet. Så vi får se efter Q1-rapporten här vad som sker med bolagsvärdet. Och skulle vi gå under de här 10,50, då är det möjligt att jag själv trycker då på köpknappen igen. Och går vi upp mot en högre värdering så kan ju det bero på att vi har bättre siffror än vad jag förväntar mig. Och då behöver jag se över min framtidskurs givetvis. Så det får jag återkomma till i så fall. Ja, det här förklarar hur jag tänker kring riskjusterad avkastning. Om man är försiktig här i hypezonen, man förstår var bolaget är i sin förflyttning av rörelseresultat mot positivt kassaflöde, och man har en värderingsmodell, då kan det här fungera. Det är inte säkert att det fungerar i alla bolag och för alla, men fungerar för mig.
Ja, och det konkluderar förväntningarna inför rapport. Q1 är inte definierande på något sätt. Det är 2026 är definierande med verklig start i Q2. Q1 kan bli en överraskning åt båda håll. Det kommer nog inte påverka annat än börskursen och de som inte är inlästa, tror jag, på hur resten av året kan se ut. Och skulle det vara ett lite sämre resultat i Q1 så tror jag att vd-ord och presentation kommer att ge oss indikationer på att Q2 är stark, för det har vi ju faktaunderlag för. Är det så att Q1 redan påverkar positivt, då kommer vi ju se det, och så kommer vi ha ett positivt momentum fortsatt in i Q2. Så att för mig är det väl mest spännande att se om jag får en chans till att i min modell köpa fler aktier. För jag är också ganska strikt i min modell att om kursen inte går under de här 10,50, då köper jag inte fler aktier. Och så får jag liksom leva med det innehav jag har, även om det går bra för bolaget. Ja, rätt eller fel. Men den här modellen hjälper mig att inte bli gift med ett bolag. Så det konkluderar. Tack för att du har lyssnat. Skicka gärna ett bidrag som sagt, så hörs vi snart igen. Ha det bra. Tack och hej! Så 2026 så kommer det hända mycket grejer på Acconer på många fronter.